Så, då börjar vi då den andra delen i kursen elektronik och nu ska vi då hålla på med digital teknik. Och målet för den här första föreläsningen är att vi ska få en liten inblick i de olika grundkomponenterna vi kommer att använda. Vi kommer att räkna med ettor och nollor, kallas för binära tal, och det är då ett är sant och noll är falskt. Vi har multiplikation och addition. Och multiplikation det fungerar precis som ett vanligt tal. Det är bara det att här säger vi 0 och 0. Så att gånger i det här fallet betyder och plus betyder eller. Och räkningen är 0 och 0, det är ju intressant. Bägge två måste vara sanna, innebär och. Så att när n är sann, 0 och 1 eller 1 och 0 så är fortfarande då produkten 0. Och för att vi då ska få att påståendet är sant, en etta, så måste alltså bägge vara sant. När det gäller eller då är det minst en som man ska tänka. Så att de bägge är falska är det naturligtvis inte sant. Men sen i övrigt då, om minst en är, så blir då trycket sant. Vi talar också om inverser eller negationer mera korrekt. Och det kan skrivas på olika sätt. Antingen sätter man ett tak eller ett streck över eller också sätter man ett prim. Och då betyder då det andra värdet. Så att negationen till 0 är alltså 1 och negationen till 1 är 0. Så och villkoret det är ekvivalent med att både A och B ska vara sanna. Och minst en är det eller villkoret. Och negation. Vi sätter upp det i sanningstabeller för att det ska bli lättare att se vad vi har för uttryck. Så att om vi har två variabler A och B så kan vi då multiplicera dem och addera dem med och-villkoret och eller-villkoret. Ursäkta. Så A och B, vi matar A och B så vi att vi får bara en etta när både A och B är ett. Och för A eller B så får vi ettor för alla utom när båda är noll. Minst det. Här kan du stoppa bandet så att säga och försöka dig på att sätta upp sanningstabellen för uttrycket A och icke B och icke A eller B. Så får du se om du lyckas. Och så här borde du ha fått ut om du tänkte rätt. Vi kan ju ta de två logiska uttrycken också då, som en liten övning här. Och ta dem i ett och-villkor med varandra och se vad det blir. Ni kan ju tänka först vad kan svaret bli om vi tar den och den. Kombinerar ihop dem. Så den och den ska gälla. Vad tror du? Vi kan också räkna ut det med vanlig algebra. Det kanske bålsk algebra. Men det funkar i princip på samma sätt. Så att i det här fallet då så har vi alltså ett och-villkor emellan de två uttrycken. Så då är det bara att ta den gånger den. Det vill säga A gånger icke B gånger icke A. Och så sen så tar vi A gånger icke B gånger B. Och då ser vi då att vi har här A gånger icke A. Och om en är 1 så är den andra 0. Så det uttrycker vi alltid 0. Och här blir 0 av samma anledning. Om vi då tar istället och sätter ett eller emellan dem. Så kan ni fundera vad det betyder. Ja, vi kan också räkna ut det. Men ni kanske också kan se då och gissa vad resultatet av det här blir. Och i det här fallet så är det bara att ta bort parenteserna. Så, då känns det så plus där. Och då får vi alltså då A och icke B eller icke A eller B. Och då ser vi där att här har vi icke A. Om det är 0 så är den 1. Om det är 1 så är det 0. Så att oavsett vad A är så kommer alltid summan av dem bli 1. Så det här kommer jag